mot orättvisor är lika viktigt då som nu. För att lösa dagens utmaningar så tar vi på Raoul Wallenberg Academy avstamp i historiens lärdomar och utbildar unga människor till framtida demokratiska medborgare. Om våra grannar hade reagerat och protesterat hade förintelsen aldrig kunnat äga rum. Jonathan Lehmann. Juryn valde Jonathan Lehmann till årets Raoul Wallenberg-pristagare för att Jonathan jobbar kunskapshöjande och belyser viktiga frågor kring högerextremism och antisemitism. Ja, man måste ingjuta det här modet och lusten att ta på sig det här jobbet. Ja, precis. Hopp, va? Vi kan klara det här. Ja. En sak som vi alla kan göra, det är att stå emot vardagsrasismen. Tillsammans är det bästa ordet i världen just nu. Det är passiviteten och likgiltigheten som är mänsklighetens största fiende.